Ja, den här är från mig och Åsa och hon hälsar så mycket. Hon är jätteledsen att hon inte kunde komma. Nej, men du måste rimma, Jens. Ja, men det är inte julafton. Rimma nu. Okej. Grattis på födelsedagen, kära Nora. Den här kommer du kasta dig över, din lilla... Tjej.